Hejsan hejsan allihopa och hjärtligt välkomna tillbaka, eller välkomna om ni är nya, till en ny video här på kanalen. Om du är ny så får du jättegärna börja med att trycka på prenumerationsknappen, så blir jag super super glad. Inte den här veckan som är nu när ni ser den här videon, men nästa vecka, då är det ju faktiskt påsk. Kan inte ni kommentera i kommentarsfältet när, vilken vecka liksom ni får påsklov? Mina barn kommer ha så att det liksom börjar på skärtorsdagen och så de leder hela helgen och sen veckan efter. Jag som jobbar kommer tyvärr inte ha något påsklov. Hur är det med er andra som jobbar? Kommer ni vara lediga med era barn och vara lite påsklediga ni med? Eller får ni jobba på som jag får? Men på påskafton, då behöver ju, eller behöver vi inte, men jag brukar ge mina barn påskägg. Och jag sitter utanför Dollarstore, så jag tänker att vi ska gå in och kolla om vi hittar något kul att köpa, att fylla påskäggen med i år. Ni som har hängt med några påskar vet ju att jag brukar blanda lite godis och presenter, och jag har också beställt en del saker, men jag skulle behöva lite mer att fylla ut äggen med. Så jag tänker att vi drar in och kollar vad de har för någonting. Medan jag går in så får ni jättegärna följa mig på min Instagram, där heter jag julia_frolish. Där uppdaterar jag lite mer dagligt än här på YouTube, så vill du ha mer uppdatering, då är det Instagram som gäller. Bland annat var jag faktiskt i helgen som var nyligen och fotade lite påskbilder inför påsk. Så vill ni se dem, då är det Instagram ni får gå in och följa mig. Det är verkligen så himla soligt ut. Det känns som det börjar bli vår. Dock är det väldigt kallt idag. Minusgrader faktiskt. Från att ha varit +10. Hörrni, jag gnäller ju alltid på Dollarstore att de har så dåliga korgar. För jag gillar inte de här man drar på golvet. Men kolla här, här finns det en vanlig korg. Den kommer jag faktiskt sno åt mig. Det kanske egentligen är personalens. Who knows, who cares. Ja, det blev en hel kassa. Jag handlade för nästan 800 spänn. Men jag tänker att jag visar er när vi kommer hem vad jag har köpt. Jag har kommit hem från Dollarstore nu och så här ser påsen ut. Det roliga var att jag tänkte redan tanken när jag valde påse i kassan. För jag vet att deras kassar alltid går sönder, så jag hann faktiskt tänka tanken att nej, det här kommer sluta illa. Ändå tog jag den här kassan, och när jag skulle bära in den från bilen, då var det kört kan man säga. Men jag tänker att jag ska visa vad jag har köpt på Dollarstore. Men jag har ju också beställt lite andra saker. För ni som har varit med ett tag, ni vet ju att jag också brukar ge lite små presenter till barnen i påskäggen och inte bara godis. Skulle ni sen vilja ha en video där jag fyller barnens och alla andra påskägg, för jag ska ge till några fler än barnen, med presenter och godisar, då får ni gärna kommentera i den här videon att ni vill ha en sån video, eller likea upp den här videon så vet jag att ni vill ha det. Ni brukar vilja ha det när jag gör påskägg och julkalendrar bland annat, så kommentera hur ni vill ha det. Vill ni, räcker att se det här godiset och äggen, eller vill ni ha en hel video när jag fixar alla äggen och visar även de små presenterna som kommer vara i. Men jag har faktiskt inte köpt så mycket nya ägg i år. Det här är förra årets ägg. Ett av dem ser ut så här. Och det tänkte jag faktiskt återanvända. Det kan man väl göra. Känns jätteonödigt att köpa nya ägg när jag har hemma. Barnen är så stora nu, så det är inte så att de sparar sina ägg och leker med eller sådär, utan jag fick tillbaka dem förra året när de hade tömt dem. Så har jag också det här lilla rosa. Det vet jag inte om jag kommer använda. Det var också kvar från förra året. Och det här, men det här var faktiskt fortfarande plast på. Men jag använde det, ja, det är lite skitigt inuti, för jag använde det i en påskfotografering med hästarna. De bilderna som jag kommer lägga upp på Instagram sen. Men det går ju att torka ur, det är bara lite knäckebröd, äppel, morot, smulor här i. Men de här tänker jag i alla fall återanvända. Jag har också lite andra alternativ att fylla i. Jag har bland annat en jättefin så här påskburk. Det är ju inget ägg, men typ ett ägg. Jag tycker den är väldigt fin i alla fall. Men det är lite tråkigt att ge bort den, för då kanske barnen behåller den. Och jag skulle vilja ha den själv kanske på köksbordet med godis i. Vi får se. Det här är bara de alternativen jag har. Jag har ett hjärtformat oanvänt påskägg. Och jag har ett svart som jag, det vet jag vem jag ska ge till. Det ska jag ge till min kollega, för jag har tryckt med hennes namn på. Och sen så har jag beställt jättefina så här små miniägg. Men jag tänker också, för jag har beställt massa påskpynt och annat till påskäggen som sagt. Så jag tänker att det kommer också en påskhaul, eller haul, eller haul. Jag vet aldrig hur man ska säga det där. Och där kommer jag visa mer noga, men de ser i alla fall ut så här. Men jag kommer inte visa alla. Det får ni se i en annan video. Men ska vi gå över då till vad jag köpte på Dollarstore att fylla äggen med i godisväg.
självklart, eller självklart, det är det faktiskt inte, men jag köpte också annat på Dollar Store än bara godis till äggen, för det var lite annat jag behövde. Man behöver alltid saker när man är på Dollar Store. Men jag kör allt, så får ni se. Disktrasor, bakplåtspapper. De här, hörni, de är skitbra. Det är så här överdragshetta mix, så det är väl olika storlekar, det är därför det är mix. Men det är som en så här badmössa, fast mycket tunnare då, som man sätter över skålar, så slipper man liksom ta en matlåda att lägga i, till exempel om man har en sås kvar i en skål eller en salladskål kvar med lite rester. Då är de här mycket bättre, tycker jag, än en vanlig påse att sätta här runt hela. Det blir som ett litet lock liksom på skålarna. Jag tror de kostar 10 kronor styck, så jag köper alltid sådana när jag är på Dollar Store. Galger för 20 kronor, hur många är det? Det är 5 stycken. Jag har ju de här sammetsgaljerna i min garderob. Jag höll på att städa där i morse. Och allt som jag ville hänga, för jag tänkte att jag skulle hänga lite saker som tidigare har varit vikt i garderoben. Fanns inte galger så det räckte. Så jag köpte till 5 stycken. Alltså jag kör allt som inte är till påskäggen först nu. 2 stycken tandkräm. 2 stycken munskölj till Theodor, för att av någon anledning så har han tjatat ihjäl sig att jag ska köpa munskölj. Jag köpte en massa sådana här Family Fresh tvål till både duschen där uppe och där nere. Någon sån här sport för män och någon almond oil. Spring Rain och lavendel. Så 4 stycken, jag tror att det var 2 för något pris. Sen har jag köpt mer av de här tvättpärlorna. Kommer ni ihåg att jag köpte den här gröna innan? De har faktiskt funkat bra för er som är ute efter att testa såna här tvättpärlor. Och sen så köpte jag samma märke då, fast med lavendel. Så vi får se om de luktar lika gott. Men de här luktar supergott. Och då har man dem i tvättmaskinen för att tvätten ska lukta lite gott. En del har ju testat den här andra sorten som finns på Dollar Store och säger att de inte funkar. Men de där, de funkar. Nu är det bara saker till påskäggen kvar här, och först är det några saker som inte är godis, men som jag ska ha att dekorera med. Och det är först fjädrar. Jag valde rosa och grönt. De här ska jag liksom hänga på mina påskpresenter så att jag kan göra dem lite fina. Cellofanpåsar heter det. Ja, jag säger ju alltid fel på silkespapper och cellofan. Sidenband i rosa. Kostade bara 10 kronor. Och små ägg. Kanske inte jättefina, men de ska liksom bara vara att hänga på de här cellofanpåsarna som jag ska fylla. Sen fyllde jag såna här godisburkar på Dollar Store. Ni vet ju, det finns de små som man får fylla upp för 25 kronor. Så finns det de här stora som man får fylla för 60 kronor. Hela den här burken som jag fyllde först är bara lakritsgodis här. Saltlakrits. Häxvrål, fiskar, dödskallar. Massa olika, fast bara lakrits, förutom de här 3. De var jag så himla sugen på direkt. Så de är inte till påskägget. Så de var inte lakrits. Annars är det bara lakrits i den här. Och det kommer ju såklart vara annat godis än lakrits, men nästan alla jag ska ge påskägg, de älskar choklad och lakrits. Så därför blev det så. Sen fyllde jag en till burk för 60 kronor. Med bara såna här exakt likadana Marabou. Jag tycker de här är bra för de är så här små och har papper på sig. Jag tycker det är fräschast egentligen att ge bort godisar med papper i påskägg. Så, en hel sån med choklad. Och då tänker ni så här, men du hade ju tjänat på att köpa chokladkakor, det hade blivit billigare. Ja, men om ni tänker er ett sånt här litet ägg, så förstår ni att en chokladkaka, för jag köpte den också, kommer inte gå i här. Helt omöjligt. Och då tänker jag att med de här små, då kan man fylla upp så mycket det får plats. Så det var min idé, eller tanke, med den här burken med choklad. Men också en vanlig chokladkaka, för några kommer ju få stora ägg. Och där kanske det går i en chokladkaka. Mer lakrits. Såna här salta S-märken i skum. Alltså inte de hårda, utan de som är lite mjukare. Påskharar, för att jag kände att jag har inte så mycket annat tema på godiset som är liksom påsktema. Så lite påskharar. Fler sura S, fast ja, sura då, och inte salta, i olika färger och smaker.
ännu mer lakrits. Och det är 4 stycken såna här kickstänger. De här älskar jag. Så att jag hoppas att jag kan låta bli dem fram tills jag ska packa påskäggen. För grejen var, jag ska vara helt ärlig, men jag hade redan köpt massa såna här till påskäggen. Men de har jag liksom ätit upp. Jag kunde inte ha dem i lådan. För att när jag blev godissugen på kvällen så nallade jag dem. Så nu har jag köpt nya. Filidutter. Jättesalt och kryptoniter. Vet jag, en person som älskar. Vem det är, det får ni se när jag packar påskäggen. Också tuggummi. Men jag har lite annat så här roligt godis som jag faktiskt har beställt som har kommit hem. Bland annat från Lagerhaus och från Lindt. Så det kommer finnas mer än det här i påskäggen. Men jag vill liksom inte avslöja allt i den här videon. För det här var liksom bara det jag köpte på Dollarstore idag. Och så fick ni se lite av påskäggen. För jag tänker att om ni sen vill ha en video när jag packar ordning påskäggen. Då är det ju kul att ni inte har sett allting som ska vara i påskäggen. Så det avvaktar jag lite med. Men jag tror att det var allt för den här videon. Glöm inte att kommentera om du vill ha en påskäggspackarvideo där jag packar i ordning alla påskägg. Där ni får se även presenter som ska med och lite mer vem som ska få vilket godis och lite annat godis jag har. Men för nu så tror jag att det här var allt. Så jag säger hej då, så ses vi om några dagar igen, närmare bestämt på tisdag. Och fram till påsken nu så kommer det lite påskvideos här. Men vi ses på tisdag igen. Puss och kram. Hej då!